Och i köket finner du störst och smått som kan inte nöjas. Bara att det inte blir vått eller att dolka är maten. Den överparten regner och han kan inte nöjas och ta ner parten i kylen han ska skrulla. Ett gott husgård är det här en påse i köket. Här står han köra papp och papper och han är fotler så kör du det gröna oilade ett lite kvita på slagsmedel papp och papper. Om du är som mamma och jag spelar Jack Quest för så minst till att Jackson eisen kan inte nöjas om du alltså inte vill vinna. Minst till allt papper kan inte nöjas. Både det som är tecknat av och det som är printat av. Brukspapper kan inte nöjas. Men Toma Vesudland, hon kan inte nöjas. Och ett öde hjälper till små att jag vill samman en stora mån och satt och inte nu papper och papper. Så nu är bara papper och papper efter.